vou springen just nu och inte alltså. Det kan jag brukar alltid. Ja, men jag sa ju det. Det går lite lika vänligt. En kunde. Var är de? Ja, ja. En underbalk. En är lång. Sätta på den. Sätta på den. Håll, håll. Håll den. Det är inget. Vad fan? Det är ingen. Så sajt. En av AVP, vi sa inte ens Kev. Han går. T-spawn en plateau. Oh my god!